Melodi nummer 8, Keep on Walking med Nathalie. It's cloudy and dark, it's hard to see. Will I ever get through to the end? Been down this lane so many times before, and I have told myself I won't do it no more. Now I'm back on the same road again. I was aiming for the sky, ended up flat on the ground. But once again the sun is rising, I better keep on walking. I was aiming for the sky, ended up flat on the ground. But once again the sun is rising, I better keep on walking. I never wanted me. You know what I should do, just let the light guide me. Keep on walking. Varsågod, Alex. Du är precis som en klok skådespelare, så har du hittat att man väljer rätt roller, rätt film så att säga. Då blir det väldigt bra. Men du har liksom hittat skattkartan, krysset, allt är rätt in. Är det här riktigt bra, Nicky? Ja, men jag håller med, Alex. Du, Gotte och Astrid är de tre som verkligen har hittat sin väg att gå. Och det gör ju också att du utvecklas så mycket från varje vecka och du blir så trygg i det. Jag älskar att se dig så här närvarande i det här numret. Det är helt rätt val. Allt gör jättebra. Tack. Ja, jag håller ju med tills största delen. Du har en jättevarm och härlig utstrålning. Du känns trygg på scen. Du är närvarande. Men den här låten är lite flyktig och man måste hålla i den stenhårt hela vägen med och ligga på med energi. Jag kanske saknar lite edge. Ja, och lite där grann. Jag benägen att hålla med lite grann. Det är liksom att det är lite snällt. Det är ungefär lika snällt som lilla hundvalp Kari hemma. Det är väldigt, väldigt gulligt på plats. Och du kan... Jag vet inte, jag tycker inte det var ett 100 rätt val utav dig. Jag är jätteledsen, du kanske inte tycker om mig längre, men det hoppas att du gör. Ja, men det gör jag såklart. Ja, härligt. Men jag kanske tror att du ska lite mer edge.